Zecira Musovic, 22 år gammal, målvakt i FC Rosengård. Kan du berätta lite om din fotbollsbakgrund? Jag började spela fotboll när jag var 9 år gammal i Statena IF, en klubb i Helsingborg. Började egentligen som utespelare för att sedan bli målvakt när jag var omkring 12 år. Vad var det som gjorde att du tog steget från utspelet till målvakt? Jag vet inte, det är en bra fråga som jag får ofta, men jag tror att jag fick stå i mål eftersom vår målvakt var sjuk en dag. Och jag tyckte det var så jäkla kul, så sen dess har jag liksom varit kvar. Vad är det liksom, du har bloggat själv om att målvaktspositionen är extremt utsatt position. Samtidigt så kanske man hamnar i centrum också. Fanns det liksom någon sån tjusning att vara med där det hände liksom? Jag tror det är alltså huvudanledningen till att jag gillar målvaktsyrket. För att det blir så, jag är en person som gillar att se det liksom svart på vitt. Antingen har du gjort det bra eller så har du gjort det dåligt. Och målvaktsyrket är ju faktiskt jättemycket så. Antingen är du hjälten eller så är du skithögen. Har du något så här minne från dina liksom första år som sticker ut och som var något som känns här i efterhand som en viktig grej? Nej, alltså ingen specifik match eller händelse så, utan jag tycker att jag har haft väldigt tur med målvaktstränare som jag har haft längs med min karriär. Ända i Statena med en riktigt bra målvaktstränare. Så jag hade den möjligheten som faktiskt många yngre tjejer inte har i ung ålder när de är målvakter. Så det tycker jag sticker ut i min karriär, att jag hade tur med tränare. Hade du några förebilder när du? Min bror var min största förebild, både på som fotbollsspelare och som privatperson liksom. Så allt han gjorde skulle jag också göra. Dock var han inte målvakt. När insåg du att du hade något som skulle kunna ta dig riktigt långt som målvakt? Alltså i allt jag går in så liksom siktar jag riktigt högt och jag vill vara bäst på allt och jag vill göra det jag gör maximalt. Så jag har nog alltid haft en inställning om att jag ska ge max av mig själv. Sen har jag aldrig liksom, eller yngre dagar, aldrig tänkt att okej, det här kommer leda till att jag kommer bli riktigt bra, utan det fanns inget annat än att jag skulle bli riktigt bra. Utan att låta allt för kaxig. Vad är tjusningen då med hela fotbollen, alltså det här att ingå i ett kollektiv? Och... Ja, men alltså, jag älskar att kunna få dela med sig. Alltså både av det när det går bra och när det går egentligen dåligt. Det låter hemskt att säga, men när det går dåligt så har man ett lag bakom sig. Och alla känner ju att det har gått dåligt. Och det blir en gemenskap kring det också. Och det, när jag älskar verkligen att kunna ha ett lag bakom sig, både när det går bra och lite sämre. Är det också, alltså, kärleken till fotbollen, grundar den sig också i det här, eller hur skulle du beskriva den? Jag tror kärleken till sporten överhuvudtaget grundar sig främst, tror jag, i tävling. Jag älskar att tävla, jag älskar att vinna. Det är det bästa jag vet. Och sen liksom att få vinna med människor som man tycker om runt omkring sig, det är liksom, det finns ingen bättre känsla än det. Kan man bli en vinnarskalle, eller är det något man har med sig? Har du sett sådana som? Alltså jag tror de flesta som är inom sporten är vinnarskallar. Sen tror jag att man visar det på olika sätt. Jag kanske blir förbannad när jag inte förlorar. Sanne Trollskad blir också förbannad när hon inte vinner. Medan vi har andra som kanske de springer lite mer eller de gör någonting som är liksom deras egna. Men ja, jag tror de flesta är vinnarskallar, bara att man visar det på olika sätt. I ett blogginlägg för ungefär ett år sedan så skriver du: vilka fantastiska förutsättningar vi har här i Sverige och vilka drömmar kommande stjärnor kan ha i dagens samhälle. De kan drömma om att bli fotbollsproffs på riktigt. Kan du utveckla det lite? Jag tänkte lite då att alltså vi är på väg mot en tid där folk inser att damfotbollen, shit, är någonting vi faktiskt ska se.
Och jag tänker att om vi redan har, att jag kan sitta här och säga att jag är fotbollsproffs, så tänker jag så här, shit, vilka förutsättningar och vilka möjligheter och vilka drömmar nästa generation kommer kunna ha. Så jag tror det var lite så jag tänkte där, att det också bara att vi har kommit så långt i Sverige. Visst, det finns länder som har kommit ännu längre än Sverige, men sen finns det länder där liksom fotboll, alltså är du tjej och spelar fotboll, så är det ett skämt. Och det, ja, jag är tacksam för att jag får ha den här möjligheten att bo i Sverige och få spela fotboll i Sverige. Vad har du för några drömmar så där på fotbollsfronten? Så jag drömmer om att vara första målvakt till landslaget. Jag drömmer om att bli en världsmålvakt. Och jag drömmer om att bli, ja, men, bli så bra jag kan bli. Hur ser vägen dit ut? Hårt arbete. Det är ett klyschigt svar kanske, men det är bara hårt arbete och en otrolig målmedvetenhet om vilka mål man har på vägen för att nå det stora målet i slutändan. Du är väldigt aktiv inom sociala medier och du syns och hörs och sådär, men hur ser du på din roll som förebild för kanske då yngre tjejer som vill eller har börjat spela fotboll? Alltså jag tycker det är svårt att gå runt och tänka liksom att jag är en förebild och alla ser upp till mig och så. Jag har inte riktigt fattat det än. Men jag har fattat vikten av att det jag gör är viktigt för de som kollar på mig. Och därför försöker jag alltid vara föregå med gott exempel och verkligen att visa med aktioner istället för att, ja, visst kan man snacka också, men framförallt att det jag gör, det är faktiskt det som vissa kanske kommer ta efter också. Var skulle du säga att svensk damfotboll står 2019? I ett jämförelse med England, Frankrike, Italien är på uppgång, Spanien är på uppgång, så tycker jag faktiskt att vi halkar efter. Men sett liksom ur det stora hela så tycker jag att vi står det hyfsat bra till. Vi har en bra chans att hänga på resten om vi gör det på rätt sätt. Men vi har också en risk att halka efter ifall vi gör det fel. OBOS går ju nu med 40 miljoner kronor i damallsvenskan just. Vad tror du det kommer betyda? Jättemycket. Alltså bara det här att det är ett stort varumärke i OBOS, så att man visar att hallå, här finns någonting som man kan satsa på. Det är först och främst, det är jättestort tror jag, att många andra, precis som jag är en förebild för yngre tjejer, så är företag som OBOS förebilder för andra företag. Finns det något som du fick bestämma, vad skulle du satsa pengarna på? Det finns ju rätt många bitar. Jag tror att, alltså, någonting som direkt slår mig när jag tänker på damfotboll och varför man inte har kommit längre är marknadsföringen. Där tror jag att man kan jobba jättemycket med att visa upp produkten. För det är en bra produkt, bara att många inte har fått ta del av den faktiskt. Sen tror jag att förutsättningar, de här grundförutsättningarna som sjukgymnaster och att faktiskt att varje lag ska få ha precis samma förutsättningar som killarna. Och då snackar jag inte lön och allt det här. För det, alltså, pengar spelar ingen roll i slutändan. Men ska jag få lov att ha en sjukgymnast som är där för mig. Innan träning, efter träning, innan match, under match, efter match. Och sen också tror jag att ungdomsverksamheten är otroligt viktig. Att börja bygga en bra grund för att kunna spetsa till det i slutet. Man lanserar i samband med det här också projektet Alla bidrar, som är anledningen till att du sitter här nu, och som handlar om att lyfta fram den bredd och det djup som finns inom svensk damfotboll, från ideella krafter till stjärnor som du själv då. Finns det några så här ideellt arbetande personer under din karriär som du har sett och som gjort ett stort intryck på det? Två personer sticker egentligen ut här tycker jag. Jag har under min tid i Statena hade jag en tränare, Anna Olsson heter hon. En riktig eldsjäl för fotbollen och varit väldigt viktig för mig under mina
ungdomsår. Sen har vi Erling Nilsson i FC Rosengård som kanske inte är ideellt arbetande helt, men lägger ner otroligt mycket kraft och engagemang vid sidan om sina arbetstimmar som gör att han är en viktig person för mig. Kan du berätta lite om Sechira Musovic summer camp? Ja, men det är egentligen en summer camp som klubben har årligen. Och förra sommaren så fick jag förfrågan om de ville, om de kunde döpa om summer campen till just mitt namn. Och alltså bara jag tänker på det nu så är jag sjukt stolt och nöjd över att det ens var en fråga som jag fick. Och en otrolig stolthet att massa tjejer springer runt liksom med mitt namn på magen och på ryggen. Och otroligt häftigt, verkligen. Vad skulle du ge ditt 15-åriga jag för råd? Ha kul. Jag har fått de tipsen längs med vägen. Liksom, ha kul, och det viktigaste, ha kul. Och jag har alltid sagt, liksom, så länge jag vinner så har jag kul. Men jag börjar inse det mer och mer att har du inte kul så kommer du följa senare tappare faktiskt. Och till de unga fotbollstjejer som vill nå lika långt som du har gjort? Våga dröm och dröm stort, för ingenting är omöjligt.